Piratpartiet står för integritet och fri kommunikation. Piratpartiet för mig ger en röst för de som inte hörs. Det som kan hända om inga pirater kommer in, det är att internet kommer bli mer och mer kommersiellt. Vi kommer se mindre och mindre av de fria medieaktörerna och de fria kreatörerna, och vi kommer få se mer och mer av Hollywood och påtvingad massmedia som berättar för oss vad vi ska tycka. Jag är en röst för en teknisk utveckling som gynnar dig.